Jag har precis provat Indie Beautys nya ansikts, eller nya, men ansiktsserie, hudvård. Och jag blev jätteröd och varm i hela ansiktet utav den. Så jag vet inte om det är någon konstig reaktion eller så. Så ni vet varför jag är så röd. Och för att djupa... Hej allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Idag ska jag göra en väldigt fin video som jag själv tycker är fin i alla fall. Jag ska göra en sminkvideo, men inte vilken sminkvideo som helst, utan jag kommer att sminka mig i blåa färger på ögonen idag. Just för att tillägna och visa min att jag tänker på dem som har ME. Det är så att det är en sjukdom som är en typ trötthetssjukdom. Så jag tänkte snabbt läsa lite om den, då denna videon går ut till speciellt en person som heter Hanna, som är jättefin. En kompis till mig som då lider utav ME. Hon skriver mycket om det på hennes blogg som finns länkad nere i beskrivningen. Så gå gärna in och kika på hennes blogg. Hon skulle bli jätteglad och jag skulle bli jätteglad om ni gick in där. Men jag tänkte bara snabbt läsa lite om vad det är. Det här läser jag på 1177.se. Det står att ME innebär att du är mycket trött eller har en känsla av utmattning som inte går att vila bort. Du kan också känna dig sjuk och ha värk i kroppen. Sjukdomssymptomen går att lindra med olika metoder. Du kan få behandling mot symptom som till exempel sömnstörningar, magbesvär och smärta. Jag länkar även den sidan som jag läste bara sammanfattningen på. Länkar jag nere i beskrivningen om ni skulle vilja läsa lite mer om ME just. Men det finns också då minst 10 000 som har ME, som är ME-sjuka i Sverige idag. Så det är inte en jättekänd sjukdom och man vet inte jättemycket om den. Och därför vill jag bara uppmärksamma den här på min kanal och kunna prata om olika sjukdomar och sånt där och göra det jag kan för att göra en annan ME-sjuk glad. Jag vet inte om det där med 10 000 exakt stämmer, men det är vad jag har hittat på internet i alla fall, så att ni vet det. Och anledningen till att jag kommer göra en blå sminkning idag på ögonen är just för att deras logo, eller vad man ska säga, ME:s logga, eller symbol, eller vad man ska säga, är nämligen ett blått band. Så det är därför jag gör en blå sminkning idag. Men nu ska jag inte tjata så jättemycket mer om den här sjukdomen. Så gå gärna in på länkarna där nere och kolla både Hannas blogg och även den länken om ME från 1177. Så kör vi väl igång den här sminkningen. Jag kommer börja med primer idag som vanligt och använda Max Factor Facefinity All Day Primer som ser ut så här. Och den här applicerar jag bara i hela mitt ansikte. Och till foundation kommer jag blanda 2 stycken. Jag kommer att ta Isadoras Cover Up Foundation and Concealer i färgen 66 Almond Cover. Och sen kommer jag blanda i lite utav L'Oreal's Infallible 24 Hours Foundation. Som jag har i färgen 300 Amber. Och gör en liten cocktail på min hand. Och det här blandar jag ut med en foundationborste från Sheila. Och till concealer kommer jag ta Wet n Wild's Photo Focus Concealer i färgen Light Ivory. Och det här blandar jag ut med min svamp från Revolution. Och för att sätta det här under ögonen och på näsan så kommer jag gå in med RCMA No Color Powder. Och bara trycka fast puder under mina ögon och lite på näsan då det lossnar väldigt lätt för mig där. Och för att sätta resten av ansiktet kommer jag gå in med det här pudret som är från Fit Me Maybelline. Och är i 120 Classic Ivory. Och bara trycka fast puder i min bas för att sätta allting. Och för att contoura kommer jag gå in med den här paletten som är från NYX. Och är deras contouring och highlighting palett. Och jag kommer ta den här färgen i paletten för att contoura.
Och för att bronsa tar jag samma palett fast de här två färgerna. För att värma upp mitt ansikte lite. Ja just det har inte jag sagt till er än att jag tänkte göra en liten specialare på kanalen. Nu när det snart är Halloween. För mig är det den 1 oktober idag när jag filmar det här. Och den kommer upp typ en vecka efter den här videon. Så det är ju snart Halloween. Och jag tänkte att jag ska ha en Halloween-vecka innan, alltså veckan innan Halloween. Så ska jag ha en Halloween-vecka där jag filmar 5 stycken, alltså måndag till fredag, inte måndag till söndag för det blir alldeles för mycket för mig. Men jag kommer i alla fall göra 5 olika såhär, sminklooks som man kan göra på Halloween. Så om ni är taggade för det, kommentera det, det hade varit skitkul. Så glöm inte att prenumerera på den här kanalen heller för att inte missa det. Sen för att klina upp precis under bronsen och kontoren. Så tar jag RCMA No Color Powder igen. Och min svamp. Och bara tar och bakar lite under här. För att liksom göra det riktigt sharp och mer cleant under här liksom. Medan det bakar här så går vi in med lite blush. Och då tänkte jag gå in med den här paletten från Revolution som är helt sönder. Men jag kommer i alla fall ta den här färgen. I paletten för att göra mig lite rosig om kinderna. Och nu kan vi bara borsta bort det bakade på kinderna. Det ska inte sitta så länge. Och till highlighter har jag en helt ny Mary Luminizer. Från The Balm. Som jag har använt väldigt mycket på kanalen. Bara det att den gick ju sönder för ett tag sedan. Så jag fick slänga den, det gick liksom inte, det var saker överallt liksom. Så nu har jag köpt en helt ny, så den är helt fresh och nice. Och jag har även en ny liten borste till detta, som är Linda Hallbergs 306 borste. Som jag vet att Margareta Gräs här på YouTube, några av er, eller många av er vet säkert redan vem hon är. Hon ravar om den här borsten. Så vi får väl se om jag tycker om den här till highlighter. Den här highlighten älskar jag ju dock. Det vet jag ju redan. Och yes, den är amazing även denna gång. Jag tyckte verkligen om den här borsten till highlighter, så den kan jag verkligen starkt rekommendera. Till bryn vill jag gå in med den här lilla paletten idag igen. Jag älskar den här paletten verkligen. Det är Wet n Wild's Ultimate Brow Kit i färgen Ash Brown. Och jag använder den mittersta färgen här, som ni ser, för att fylla i mina bryn. Min kamera stängde bara av sig så jag vet inte hur mycket jag kan filma av det jag gjorde med brynen. Men de är i alla fall på nu. Och jag har även slängt på en ögonskuggsbas. Primer då från Too Faced. Som ser ut så här. Och även mattat ner mina lock med lite puder. Det här Fit Me-pudret. Och det är dags för att gå in med ögonskugga. Och jag kommer använda den här paletten idag. Som kommer från Morphe och är deras Jaclyn Hill-palett. Och börja med en transition shade. Och jag tror jag tar den färgen. Och för att djupa upp creaset lite mer så kommer jag ta den här färgen som är precis under den färgen vi använde nyss. Och denna färgen. Och för att mörka upp mer i yttre vet lite in i globlinjen så kommer jag ta den här bruna färgen där nere. Och bara blända kanterna med den första borsten vi använde. Och nu dags för stjärnan i den här looken. Såklart kommer vi gå in med blått som jag sa i början. Och jag kommer gå in med den här blåa färgen som är i paletten. Ta den på en platt pensel och sen lite MAC Fix Plus på för att göra den ännu mer metallisk. Och så kör vi bara på den här på hela ögonblocket. Like so. Och för att highlighta mina inner corners och lite under mina bryn så kommer vi gå in med den ljusaste färgen här uppe.
Sen tar jag bara de två första transition shadesen och kör under hela min undre fransrad. Sen tar jag samma blåa färg som jag har på locket där och kör också under hela min undre fransrad. Så nu ska jag gå off cam, slänga på lite mascara och sen fransar. Och fransarna är ifrån Ardell. Nej, det är de inte. Jag brukar använda Ardell, det vet ni ju. Men de är ifrån Depend och är i stylen Jessica. Nu ser ni bara en frans bra där, men de är jättefina i alla fall. Så jag kommer tillbaka alldeles strax. Så där, nu är ögonen klara och det är dags för lite läppar. Och jag kommer använda Revolutions Soft X i färgen Syrup. Som är en jättefin nudeaktig färg. Så jag slänger bara på den här på läpparna. Då min grej verkligen är matta läppar och de här inte är matta, eller där läppstiftet inte är matt, så tar jag lite translucent powder igen. Det är RCMA No Color Powder, bara att jag har den i en annan komponent. Och då tar man bara lite translucent powder på sina fingrar och trycker fast på läpparna. Så blir de matta. Så ett litet beauty hack mitt i allting. Och till setting spray, så att det här ska hålla hela dagen, kommer jag använda Revolutions Pro Fix Oil Control Fixing Spray. Som ser ut så här. Och det är verkligen det sista av den här, så jag vet inte om det kommer någonting. Så ni ska få en liten close-up på sminkningen. Så här blev ögonen. Väldigt dramatiska, men jag gillar det ändå. Och jag gillar att jag tog blått under. Jag var lite osäker på om jag skulle göra det, men jag tyckte det blev fint. Och basen ser ut så här. Jag gillar verkligen de blåa ögonen faktiskt. Men så, det var slutresultatet på denna lilla sminkning. Glöm inte heller att kolla in länken på och läsa upp på lite om ME nere i beskrivningen. Och gå in på Hannas blogg. Det hade varit jättekul om ni ville göra det. Men om du tyckte om den här videon får du jättegärna ge den en stor tumme upp så jag vet det. Och glöm inte att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon, så skulle jag bli superglad verkligen. Men ni får ha det bäst tills nästa gång. Puss och kram!